Ja, och nu ska det handla om hur partierna vill öka tryggheten i de områden som är mest brottsutsatta. Men först Marcus, du har mer fakta. Ja, de som drabbas av gängkriminaliteten, det är ju inte minst de som bor i de så kallade utsatta områdena. 61 stycken till antalet. Och ni ser här på kartan väldigt mycket i Stockholmsområdet. Även Göteborg och Skåne, men också städer som Växjö, Borås, Linköping, Örebro, Uppsala och Borlänge. Flera platser här i södra Sverige. Det är faktiskt över en halv miljon invånare som bor i de här utsatta områdena. Och de skiljer sig lite grann från övriga Sverige. Andelen invånare här med utländsk bakgrund, hela 74% jämfört med 25% i Sverige som helhet. Och det är flera olika faktorer som skiljer här, till exempel boendeformen. Hela 76% i de utsatta områdena bor i hyresrätter mot 30% i Sverige som helhet. Och svenska politiker, Sverige överhuvudtaget, även media, har sneglat väldigt mycket på Danmark när det gäller både utsatta områden och kampen mot brottsligheten. Och de utsatta områdena i Danmark har mycket likheter med Sverige. Det är hög arbetslöshet, invandring och kriminalitet. Samtidigt som det är låga inkomster och låg utbildning. Och när det gäller Danmarks utsatta områden så har man fokuserat mycket på brottsbekämpning. Kombinerat med att göra de här bostadsområdena attraktivare. Till exempel genom att helt enkelt riva en del utsatta områden. Och när det gäller Danmark som helhet har det varit mycket fokus på hårdare straff för gängkriminella. Även för skjutningar. Och en sak som danskarna också har satsat på, det är så kallade visitationszoner. Handlar alltså om att polisen utan konkret misstanke kan visitera vem som helst inom geografiskt avgränsade områden. Och det här är en fråga som splittrar de svenska partierna. Tack så mycket Marcus. Jimmy Åkesson, hur blir ett område tryggare med visitationszoner? Ja, det blir det ju därför att då har polisen befogenheter att ta reda på om någon är kriminell eller har en kriminell livsstil på ett annat sätt än vad man har idag. Och det är klart att det leder framåt. Så att det behöver vi ha. Men jag tror inte att den här debatten eller valkampanjen för den delen är så bekänt av att vi egentligen diskuterar små enskilda förslag. För det handlar om den större bilden. Här har vi en regering som har ställt till oerhörda problem genom invandringspolitik, kass integrationspolitik. Det är det handlar om och det är det vi måste få ordning på innan vi kan lösa den här Tack, situationen. Tack Jimmy Åkesson. Magdalena Andersson, blir ett område tryggare med visitationszoner? För att det är klart att polisen ska ha goda möjligheter att visitera och eftersöka vapen och sånt. Men också så för att få människor att vittna, då bör det finnas ett förtroende mellan människor som bor i ett område och polisen. Och jag är inte säker på att visitationszoner är rätt väg att gå där. Men precis som många säger så är ju helt avgörande för att stoppa kriminaliteten att vi har områden i Sverige där ungdomar ser en annan framtid än att gå med i de kriminella gängen. Och där finns mycket som behöver göras. Ulf Kristersson? Ja, visitationszoner är ett sätt för polisen att ta tillbaka kontrollen från de som nu har tagit över områden. Tillsammans med tre andra konkreta saker. Det första är dubbla straff för gängkriminella. Då de inlåsta dubbelt så länge kan inte rekrytera in nya. Det andra är anonyma vittnen så folk vågar vittna utan att hotas till livet efteråt. Och det tredje är utvisa de utländska medborgare som begår brott i Sverige. Det gör vi knappt alls idag. Nooshi Dadgostar. Som ni märker så kommer varken Magdalena Andersson eller Ulf Kristersson att lösa detta därför att vi måste stänga narkotikakranen. Alltså, anledningen till att vi har utsatta områden är ju också och att det begås brottslighet där. Det är ju för att någon köper narkotika inne i innerstan för väldigt mycket pengar. Men det vågar inte de här stöta sig med. Vi måste våga se det. Och detta ska ske i kombination då med att vi förstärker de här utsatta områdena naturligtvis. Ta tillbaka kontrollen över skolan, se till att socialtjänsten får mer resurser och mer liksom trygghet in i området. Tack. Nyamko Sabuni, ditt parti säger numera nej till visitationszoner. Mm. Jag håller med Ulf och många andra i väldigt många av de frågorna som man lyfter upp här. Men det är inte visitationszoner som skapar trygghet i utsatta områden så som ni ställer frågan. Ja, vi går till val på ett program med 200 förslag för att lyfta utsatta områden. Fler barn måste klara skolan. Jag menar att ju mer vi investerar i skolan, desto mindre behöver vi investera i fängelser. Fler föräldrar måste komma i arbete. Det är så vi får ordning på de här områdena. Och det kräver verkligen maktskifte när man pratar med statsminister. Ebba Busch, är det ett val mellan antingen eller här?
Nej, vi behöver göra så mycket från så många olika håll. Men jag undrar vad Nooshi Dadgostar kommer med, ganska hårresande påstående här, att vi inte skulle vilja stöta oss med knarkhandeln i Sverige. Tvärtom, vi vill ge tullen utökade befogenheter, polisen utökade befogenheter. Men på vilket sätt är det ekonomiskt rationella skäl som driver de förnedringsrån vi har sett nu? Att man våldtar barn på väg hem ifrån skola eller fotbollsträning, kissar på dem, förnedrar dem, filmar och dokumenterar det. Det är en ny typ av brottslighet som kräver andra åtgärder. Det är inte bara utsatta områden. Nej, men jag märker ju här nu att Ebba Busch vill smita från frågan, för att hon vill inte göra någonting åt det. Vi måste ju få ett nattliv, ett restaurangliv utan narkotika. Det måste vara fritt från narkotika. Vi måste ju våga se det. Man kan inte få fortsätta denna narkotikahandel helt fritt så som det ser ut idag. Och det vågar ju ingen ta tag i. Det är ju det här som ger så oerhört mycket pengar till gängen. Alltså hade det inte handlat om detta hade vi inte haft det här våldet. Men det måste vi få svara på. Att vi inte vill störa ut knarkhandeln, det stämmer ju inte. Vi vill se till att det blir 50% mer poliser i Sverige. Vi måste upp till tysk nivå vad gäller antal poliser. Det skulle göra jättestor skillnad. Men vi har personer i Sverige som inte vill bli en del av det svenska samhället. De måste störas ut. Där är visitationszoner en avgörande del. Och det är ju inte bara utsatta områden, Stockholms innerstad eller vissa Stockholmsförorter. Det är på väg att bli hela Sverige en helt utsatt område. Det är Tranås, det är Värnamo, det är Lund, det är Karlstad. Det är för dem vi måste stå upp. Och då krävs också visitationszoner och fler Annie poliser. Lööf, visitationszoner hårdare tag kan också bli kontraproduktiva. Vad säger ni? Hur menar du då? Nej, men det är klart att vi ska ha strängare straff. Vi ska ha ökad polisnärvaro. Men rubriken för den här debatten är utsatta områden. Jag skulle faktiskt vilja lyfta alla de människor som bor i de här områdena. Som är hederliga, som vill göra rätt för sig. Alla de barn och unga som jag träffar, som vill känna framtidstro. Den högstadieelev som sa till mig när jag frågade, vad ska vi göra för att ni ska känna att ni vill bo här, för att ni ska kunna utvecklas? Se till att jag får ett sommarjobb, ett extrajobb, en fritidsaktivitet. Och det visar ju också forskning från Danmark nu. Att tack, jag... Märta Stenevi. Ja, men om vi vill bygga tillit till myndigheter i utsatta områden, om vi vill att barn ska ha framtidstro och en tro på att de ska klara sig i samhället, ja, då kanske vi också måste kalla en spade för en spade. Någonstans att peka ut alla som bor i ett invandrartätt område som potentiellt kriminella. Det är ingenting annat än ett rasistiskt förslag. Och det skulle undergräva all tilltro till myndigheterna. Det skulle undergräva all framtidstro för de barn som sköter sig, för alla de hederliga människor som inte vill annat än slippa skjutningarna i områdena. Tack så mycket, Jimmy Åkesson. Ja, men de kan ju slippa skjutningar i sitt område. De kan slippa farliga människor med vapen och vad det nu är i sina områden om polisen har befogenheter att kontrollera misstänkta personer som bär på vapen och liknande. Det är ju det som är själva polisen poängen. Polisen har ju det. Nu var det faktiskt jag som pratade här. Jag har ju massa sekunder kvar här, säger jag på klockan dessutom. Så att jag använder gärna dem. Men så att någonstans så måste man ju välja här. Antingen så har vi den här mjukislinjen som vi har haft nu i decennier i de här områdena, vilket jag menar har skapat den situation som vi har idag. Eller så tar vi tag i det. Vi tar tillbaka kontrollen över de här områdena och accepterar inte att samhället kapitulerar. Att polisen ska ha verktyg att gå på de gängkriminella, till exempel genom vistelseförbud eller genom att visitera de man har anledning att misstänka för brott, det är vi helt överens om. Det är fullständigt självklart. Men det vi pratar om är visitationszoner. Det är att peka ut ett helt område. För att man bor inom ett geografiskt område så är man alltså misstänkt och polisen ska få visitera utan misstanke. Det kommer att rasera, undergräva tilltron till myndigheterna och det är ett utpekande av människor som potentiellt misstänkta fast de sköter sig, fast de klarar sin skola. Det kommer att totalt rasera vid alla möjligheter de barnen tack, har. Jimmy Åkesson. Det kommer att göra att laglydiga människor som finns i de här områdena får ytterligare skäl att kunna känna sig lite tryggare. Det är det som är poängen med den här typen av förslag. Sen, visst, nu kan vi fastna i det här, såklart. Ett förslag. Men det krävs ju mycket mer än ett förslag om vi ska komma vidare med det här. Ulf tog upp ett antal förslag. Inte ens de räcker, jag är ledsen. Vi måste göra mycket mer. Vi måste vända utvecklingen. Det är det här handlar om. Och den regering vi har haft nu i 7,5 år snart, de har skapat den här situationen. Nu måste vi få en annan riktning för Sverige. Och då kan vi inte låta dem få 4 år till att förstöra Ulf det här landet. Kristersson. När jag
reser i de områden som du, Annie, nämner där människor arbetar och gör rätt för sig. Inte minst företagare som vill ha sina butiker och affärer och verksamheter kvar där. Det finns ingenting de tar upp mer med mig då än en annan sak. Se till att tryggheten kommer tillbaka. Mm. Och tryggheten är att polisen har kontrollen, att det inte skjuts. Under era år vid makten har 1675, om jag räknat rätt, skjutningar ägt rum. Vi har 750 ej uppklarade mord. Det skadar allt förtroende för allt vad rättssäkerhet heter. Tack, Magdalena Andersson. Mm. Och det är precis, ja, det, vi har ett väldigt, väldigt stort problem med skjutningar. Och här krävs det både hårda straff, många poliser. Men ska vi bryta detta långsiktigt, då måste vi stoppa nyrekryteringen som vi ser idag. Och då måste ungdomar klara skolan. Och då kan vi inte ha den här marknadsskolan som har idag som driver mot mer segregation. Föräldrar måste lära sig svenska, utbilda sig och jobba så att de är bra förebilder. Och alla ungdomar på glid, där ska samhället gripa in och stoppa den utvecklingen långt innan man tar till ett vapen. Ulf Kristersson lyfter alltså upp att det har skett över 1600 skjutningar sedan 2017. Magdalena Andersson svarar att en avgörande åtgärd för detta, det är att stoppa det fria skolvalet så som det ser ut idag. Det är fullkomligt hårresande. Alltså, i kärnan i straffen, kärnan i det vi diskuterar här, det är etik. Det är vilka värderingar som ska gälla i vartenda bostadsområde i Sverige. Och den här regeringen har tappat kontrollen. Det är kontentan. Ska man återta kontrollen och se till att vissa värderingar gäller alla, Magdalena, då behövs kraftfullare åtgärder. Ebba Busch lyssnar ju lite selektivt. Det första jag sa är att vi ska fortsätta skärpa straffen, vi ska fortsätta bygga ut polisen och hela rättsväsendet. Men ska vi långsiktigt lösa detta, då måste vi också bryta nyrekryteringen. Se till att ungdomar har andra förebilder där de ser sina föräldrar gå till jobbet, att man klarar skolan så att man kan få ett jobb och därmed också ser en annan framtid än att välja den kriminella banan. Ni ser bara halva problemet. Och därför har ni bara halva lösningen. Man måste göra både och. Nej, vi liberalerna ser inte bara halva problemet. Det här är därför jag kommer tillbaka till politiken. Jag blir irriterad varje gång någon måste nämna att det finns arbetande, skötsamma människor i de utsatta områdena. Det är naturligt. Det finns i hela Sverige. Det är bara utsatta områden som vi inte kan prata problem och lägga fram förslag hur man ska hantera dem utan att säga att det finns goda människor. Och jag säger också det, det är anmärkningsvärt att statsministern vill vända på alla stenar. Och en av stenarna hon vänder är ju så att säga att det är friskolorna som ligger till grund för skjutningar i utsatta områden. Det är inte så. Människor behöver chans att komma i arbete. Människor behöver lära sig svenska. Barn tack, behöver klara skolan. Tack, Nyamko Sabuni. Nooshi Dadgostar, förebyggande arbete. Nej, men jag tycker det är talande när Ebba Busch talar att hon vill ha olika värderingsövningar. Det är rena flummet. Alltså självklart handlar det här om bland annat skolan. Alltså vi vet att skolan är en skyddsfaktor ifrån att man ska bli kriminell. Och då måste vi ta tillbaka kontrollen från den här sönderprivatiserade, sönderkommersialiserade skolan som inte fungerar i Sverige. Vi tappar ju stort i skolresultat. Men det är också en viktig faktor för att skydda människor från att gå in i kriminalitet. Det är självklart. Ja, både Nooshi Dadgostar och Magdalena Andersson behöver nog komma in i matchen. Det är ju inte valfriheten för föräldrar som sätter sina barn i olika förskolor som är grunden för den gängkriminalitet vi ser idag. Vi behöver se till att vända skolresultaten, absolut fokusera på kvalitet, skärpa tillsynen. Vi behöver se till att vi får likvärdiga skolor i hela landet. Sen måste vi se till att föräldrar går till jobbet. Vi måste se till att unga människor har bra fritidssysselsättning. Vi måste helt enkelt ingjuta framtidstro och framtidshopp hos så många fler människor än vad vi gör idag i dessa områden. För tack, att vi ska kunna Jimmy knäcka Åkesson, gängen. Har inte socialtjänsten en uppgift här också? Det är klart att socialtjänsten har en uppgift. Vi har formligen öst pengar över de här områdena sedan 90-talet. Det har inte hjälpt. Och det vi måste göra nu, förutom att såklart förbättra skolan och allt det här, det är ju att tvinga människor att anpassa sig. Ställ krav på människor att anpassa sig. Lär dig svenska, annars får du inga bidrag. Se till att anpassa dig till hur vi lever här i Sverige, annars får du inga bidrag. Det är det enda, menar jag, tror jag, som långsiktigt kommer att på något sätt kunna vända den här utvecklingen. För att vi kan inte ha människor som lever i Sverige i det här utanförskapet i decennier.
Utan vi måste komma åt det. Det är roten till problemet. Magdalena Andersson, ni har ju då haft på ert 34-punktsprogram just att ge socialtjänsten utökade befogenheter. Vad skulle det innebära? Hur skulle det hjälpa? Ja, vi vill att socialtjänsten ska kunna gripa in tidigt och man ska också kunna gripa in även om föräldrarna motsätter sig. Och ska vi klara det här, då måste ju hela samhället ställa upp. Från regeringens sida, vi ska skärpa straffen, anställa poliser och vi ska se till att kommuner har mycket pengar. Men då måste kommuner också sluta upp. Då duger det inte som vi ser i Stockholm där Moderaterna använder de pengar de får från staten till att sänka skatten och skära ner i socialtjänsten samtidigt som det kommer larmrapporter från hur läget är på Järvafältet. Tack, Ulf Kristersson. Ja, men det är ju inte så att en 15, 16, 17-åring som är beredd att råna, förnedra, kissa på någon annan står där i valet mellan att göra det eller gå och spela biljard på fritidsgården. Det är inte så det funkar. Det här är ju människor som år efter år efter år har tolererats. Där föräldrarna inte tar ansvar. Där skolan inte håller ordning på dem. Alltså, så här kan man inte hålla på. Ni pratar om alla saker, men det händer ju ingenting överhuvudtaget. Ja, men varför skär du då ner? Varför skär dina partivänner i Stockholm då ner på socialtjänsten som ska gräva? Nu ska jag berätta för dig hur socialt arbete funkar. Riktigt socialt arbete, det är att föräldrar går till jobbet, kommer hem med en inkomst, håller sig nyktra, sköter sig. Riktigt socialt arbete, det är att barnen lär sig någonting i skolan, att de talar svenska, att de får ett jobb. Riktigt socialt arbete, det är inte lite allmänt pyssel. Det är svåra saker, men allt det här som ni brukar vara emot, ställa krav på människor, komma ur bidragsberoende, hårda krav för att lära sig svenska språket, det är det som krävs. Det är lite intressant det Ulf Kristersson tar upp här. För om man tittar på Danmark då, som man ofta vill lyfta fram, så säger ju den forskningsrapporten som har tittat på det här att för en ung människa som har haft en fritidssysselsättning, till exempel spelat fotboll och ett extrajobb, så minskar det kriminaliteten med 25% under ett år. Så det är ju jätteviktigt att se till att ha detta. Jag var i Berga i Linköping i torsdags, träffade ju socialtjänst, fritidsaktiviteter, och det är jätteviktigt. Viktiga delar. Vi behöver inte prata förbi varandra. Vi ska vara tuffa mot brott och då är det förebyggande arbetet minst lika viktigt som det med stränga straff och ökade poliser. Ni vill ju också ge socialtjänsten rätt att ingripa tidigt. Vad innebär det i praktiken? Jag bekymrar mig för att vi lever i två Sverige. Ett Sverige där lagen gäller och ett Sverige där gängen och kriminella klaner har tagit över. Socialtjänsten är jätteviktig. Men jag vet inte om alla här har missat den tystnadskultur som råder i de här områdena. Där socialtjänsten hotas och inte kan utföra sitt arbete. Vi behöver se till att socialtjänsten kan utföra sitt arbete. Hur mycket vi än tycker att de ska hantera de här problemen tidigt så kommer de inte göra det när de är skrämda till livs. Så att vi behöver se till att de kan avlastas och de har lagstöd. Tack, för att Ebba kunna Bush. Få det skydd de behöver. Ja, och återigen så blir det skillnad på Sverige och Danmark. Alltså här så sa 34-punktsprogrammet, där sa ni alltså nej till hälften av de åtgärder som rikspolischefen efterfrågade. Medan i Danmark så ställde man upp från höger till vänster och sa ja till allt. Och en sak som polisen har efterfrågat, det är ju möjligheten att bryta sekretessen i mycket högre grad mellan socialtjänst, skola och polisen. Och det är någonting som vi behöver få till. Och där har återigen regeringen förhalat den här frågan. Vi borde minska misstänktas möjlighet att få insyn i förundersökningar. Det säger man också Märta nej till. Men vi pratar om hur vi ska bygga trygghet i utsatta områden och sen så glider vi tillbaka på kriminalpolitik hela tiden trots att vi vet att de tidiga insatserna, trots att vi vet att satsningen på barn, att satsningen på framtidstro, att satsningen på att komma i arbete är det som gör allra, allra störst skillnad om vi ska kunna bryta kriminaliteten framåt. Och ändå så halkar vi tillbaka hela tiden. Du skojar om fritidsgårdar. Allvarligt talat, de 10-åringar, de 8-åringar vars föräldrar inte har råd med fritidsavgiften, ja, de behöver någonstans att varna deras föräldrar jobba sitt andra skift. Tack. Det är det vi behöver förstå i de utsatta områdena. Jag skojar verkligen inte om fritidsgårdar. Och jag skojar heller inte om ett allmänt preventivt arbete. Men när vi pratar om ungdomar som begår bestialiska brott mot andra, då är det inte socialtjänstens kärnkompetens att lösa den här saken. Nej. När socialtjänsten behöver polisbeskydd, precis som Nyamko Sabuni antyder, då är det en statlig liksom, fundamental uppgift att lösa det först. Då hjälper inte lite allmänt förebyggande insatser. Då krävs det ordning och reda först. Men Ulf Kristersson, Magdalena Andersson, den ungdomen innan dess ska
klara sig undan från rekryteringen från gängen, då handlar det om förebyggande arbete. Om den 8-åringen inte ska bli en 15-åring som begår brott, då måste vi in mycket, mycket tidigare, därför att vi värnar barnen, därför att vi faktiskt bryr oss om de ungarna som växer upp i utsatta områden, därför att vi inte ser alla barn i utsatta områden som potentiellt kriminella, utan som barn vi tror på och vill ska växa upp och bli starka, självständiga individer. Det är vad fritidsgården menar. Vilka sociala investeringar krävs då för att bryta den här nyrekryteringen? Jag håller ju med Ulf Kristersson. Alltså de ungdomar som begår fruktansvärda förnedringsrån, där är det ju inte socialtjänsten som ska till. De ska ju bort från gator och torg. Men lyssna på det här. Det är dags att politikerna satsar lika mycket på socialtjänst och skola som på polisen. Det är bara om vi gör båda de här sakerna samtidigt som vi kommer vända den här oerhört negativa trenden. Det är inte jag som säger det här, utan det är chefen för polisens nationella operativa avdelning. Polisen ser behovet av just den socialtjänst Ulf Kristersson pratar med. Problemet är att ni gör varken eller. Varför satsar du inte ni gör varken eller, det är det som är problemet. Vi har efterlyst stöd och det fick vi med i den budget som Sverige nu styr på. Föräldrastöd för att stärka kommunernas arbete med att stötta mammor och pappor för att kunna sätta de där gränserna tidigt som Märta Stenevi är inne på. Och vi pratar om regelförändringar för att kunna bryta den här sekretessen, fånga upp dem tidigt. Men det har ni sagt nej till eller lagt i utredningslådan. Och i andra änden, de skärpta straffen, så vägrar ni att lyssna på de ytterligare åtgärderna som polisen mycket konkret punktar upp. Och då signalerar ni till de kriminella, det är era värderingar som kommer gälla istället för de rättrådiga. Nej, men det här är ju en uppvisning av vad som har hänt med Sverige. Det är väldigt illa ställt i Sverige. Ulf Kristersson har styrt, han drog ner med över 100 miljarder i välfärden, både i skolan, i vården, i omsorgen och socialtjänsten. Han har gjort väldigt dåliga saker, Magdalena Andersson följer ju efter. Så att jag menar, här är ju alla de här människorna är ju ansvariga för att vi har ett så svagt samhälle i Sverige och att vi har så stora problem i skolan, i socialtjänsten. Vi behöver ju bygga Sverige starkt. Tack så Magdalena Andersson, är ni ansvariga? Det är dags att faktagranska vad Nooshi säger, att alliansregeringen drog ner med 100 miljarder på välfärden. Vad är det för något? Varför över 100 miljarder, förlåt. Jag sa fel, det var över 100 miljarder. Ja, fakta. Att sänka skatt är inte att dra ner på välfärden. Ja, det ser man. Det är, liksom, det är det som är problemet. Att de prioriterar andra saker. Nej, skillnaden så mellan oss. Det. Skillnaden vi mellan oss att vi vill att fler ska jobba och betala samhälle. Skatt. Inte färre ska betala. Tack, vi ger ordet till Magdalena Andersson. Regeringen har ju kommit med rekordstora tillskott till både kommuner och regioner för att de ska kunna ha en bra socialtjänst, bra skolor. Problemet är ju att när Ulf Kristersson eller Ebba Busch styr här i Stockholm, då sänker de skatten och sparar på socialtjänsten. I Stockholmsregionen då lägger pengarna på hög och så har man inte pengar som behövs i barn- och ungdomspsykiatrin. När Sverigedemokraterna styr, nej, men då sparar man på den arbetsmarknadspolitiken som skulle göra att utrikesfödda kvinnor kan komma in på arbetsmarknaden och ungdomarna får tack, andra förebilder. Och det får tyvärr bli sista ordet i det här valårets första tv-debatt. Så ligger det till. Tack snälla för att ni deltog här ikväll. Tack så mycket för att ni tittade där hemma och vi hoppas att ni har blivit något litet klokare i alla fall i vad partierna står i de här frågorna. Vi är tillbaka den 30 maj. Då blir det nya ämnen och en ny partiledardebatt. Och Markus kommer att fortsätta analysera och kommentera och det blir också intervjuer med partiledarna. Ni hittar dit genom att rikta er telefon mot den här QR-koden. Glöm inte 22-nyheterna också. Tack för idag. Tack för idag. We'll be right back.